Halleluja, prisa Herren. Frid i Jesu Kristi namn. Idag jag pratar om varför Guds kärlek. Jag läser Andra Korintherbrevet kapitel 13 och vers 13. Det var Jesus som, det är Paulus, menar jag, som pratar här. Det var till slutet av kapitel 13 av Andra Korintherbrevet. Så han säger så här, han välsignar, han älskar på folk. Vår Herre Jesu Kristi nåd, Guds kärlek och den helige andes gemenskap vare med er alla. Halleluja. Han säger, vår Herre Jesu Kristi nåd, Guds kärlek och den helige andes gemenskap vare med er. Det är jätteviktigt, kära bröder och syster, att vi pratar om det här. Varför Guds kärlek? Varför Guds kärlek? Vad är kärlek för något? Kärlek beskrivs av de flesta människor som en varm och intensiv känsla av ömhet, omtänksamhet och känslomässig närhet och också som tillgivenhet. Det behövs. Vi behöver kärlek. Kärlek gör att människor tar hand om varandra, bygger om trygghet för varandra och bygger också förtroende för varandra. Det behövs. Vi behöver kärlek. Inget tvekan om det. Så Jesus också säger så här. I Johannes evangeliet kapitel 13 och vers 35. Halleluja. Våra Herre Jesus som pratar här också. Han säger, om ni har kärlek till varandra, ska alla förstå att ni är mina lärjungar. Intressant. Om ni har kärlek till varandra. Han säger inte om Guds kärlek. Nej, han säger, om ni har kärlek till varandra, ska alla förstå att ni är mina lärjungar. Det är jätteintressant. Människor skapades med den förmågan att älska. Människor har förmåga att älska. De fick den egenskapen sedan skapelsen. Jesus ber dem om att älska varandra eftersom Gud satt den fria viljan att älska eller inte älska in i dem. Sedan skapelsen. Det är Gud som gjorde det. Så Jesus bad sina lärjungar att älska varandra. Använda förmågan, den förmågan som de hade i dem och älska varandra. Halleluja. Så den introducerar den nästa punkten jag vill prata om. Det är den mänskliga kärleken. Den mänskliga kärleken. Så vad gör vi med den? Vi tar hand om varandra, förstås, bygger förtroende och trygghet.
Det är viktigt att vi gör det. Och man delar mat till de som behöver mat. Man delar pengar, man ger pengar i form av bidrag, kanske. Man ger kläder till de fattiga, jätteviktigt. Vi behöver göra det. Det får vi göra i Jesu Kristi namn. Man tillhandahåller boende till någon. Jättebra att vi gör det också. Och folk i världen överallt gör det också. De gör det. Man tar hand om sina. Det är jätteviktigt. Så folk gör det också. Så de här gärningar är bra. Viktiga saker. Och så har ateister, icke-troende, mördare och folk i alla andra religioner gjort också. Tar hand om varandra, tar hand om sina, hjälpa åt, dela mat, dela åt kläder till de fattiga. Alla gör det. Organisationer i världen gör det också. Det är en tecken att folk, människor, fick något från Gud i dem. Det är den mänskliga kärleken som vi fick sedan skapelsen från Gud. Halleluja. Så jag kommer ge två exempel på den mänskliga kärleken. Kom ihåg att vi pratar om Guds kärlek. Men jag ska ge er två exempel på den mänskliga kärleken. Hur den fungerar. Så att vi kommer förstå varför Guds kärlek och skillnaden mellan den mänskliga kärleken och Guds kärlek. Första exempel. Jag kommer läsa berättelse om Herodes och Herodias. Matteus evangeliet kapitel 14 och vers 3-6. Herodes hade nämligen låtit gripa och binda Johannes. Det var Johannes döparen som bindades. Han hade låtit gripa och binda Johannes och sätta honom i fängelse på grund av Herodias. Okej. Hustru till hans bror Filippus. Herodes och Filippus var bröder. Johannes hade sagt till Herodes: det är inte tillåtet för dig att ha henne till fru, förstås. Herodes ville döda honom. Men han var rädd för folket eftersom de ansåg att Johannes döparen var en profet. Herodes ville döda honom. Men han var rädd för folket eftersom de ansåg att Johannes döparen var en profet. Så han var rädd att döda Johannes. Vers 6. Så kom Herodes födelsedag. Herodias dotter dansade inför gästerna. Och Herodes blev så förtjust att han lovade med ed att han skulle ge henne vad hon än bad om. Hon uppmanades då av sin mor att säga: ge mig Johannes döparens huvud. Ge mig Johannes hövaren huvud här på ett fat. Det var mamma som sa det till dotter. Herodes och Filippus var bröder. Filippus hade sin fru, Herodias. Herodias var fru till Filippus. Vad hände då? Herodes började
titta på hans broders fru på ett sätt som var inte bra. Vad hände då? Det var kärlek som var på gång. Herodes började älska Filippos fru, Herodias. Och sen tog han Herodias till fru från sin brud, Filippos. Hemsk. Var ser man idag, de är vuxna, de får bestämma själv. Ja, precis, de var vuxna. Det var kärlek som var på gång. De hade älskat varandra. Så Herodes och Herodias var då i kärlek med varandra. Men Filippus var broder till Herodes. Om du ser din broder som är en fru, som är en fru som är fint, vackert, vad gör du? Ska du plocka henne från honom? Eller ska du tacka Gud, tack Gud, min bror är en fint fru? Vad säger du? Vad gör man då? Men det var kärlek som bestämde. Det var kärlek som bestämde. Kärlek som ska bestämma heller. Kärleken kommer vinna alltid. Och precis, så visar att kärleken vann. Så Herodes tog Filippos fru till tjej. Och Herodias blev Herodes fru. I kärleks namn. De började leva tillsammans. Så Herodias och Herodes älskade varandra. Men både två började hata Johannes döparen. Här har vi två folk, två människor som är i kärlek, i kär med varandra. De älskar varandra. Men samtidigt, de hatade en annan person. Johannes döparen. Varför då? För att han talade så här. Att det är inte tillåtet. En ligmoselag förstås, för det att ha henne, det var sant. Filippus var levande, han var inte död, men ändå Herodes tog Filippus fru till sig. Medan Filippus är levande, skulle han dö, man kanske skulle säga men Filippus var död. Och då Herodes tog Herodias efter hans bror var död. Det var inte så. Okay? Så Johannes döparen sa till Herodes att det var inte tillåtet för det att ha henne. Så Herodes var arg på det. Ja, det är en människa med kärlek. Men han var arg på det. På grund av Johannes döparen pratade på det sättet till honom. Tillsammans, till och med Herodias var också arg på Johannes döparen. Hela staden, hela regionen visste att Johannes döparen är emot. Och den helige ande var emot det. Så kom Herodes födelsedag. Herodias dotter dansade inför gästerna och Herodes blev så förtjust att han lovade med ed att han skulle ge henne vad hon än bad om. Ja, det är kärlek. Det är kärlek. Herodes älskade Herodias dotter så mycket. Hon dansade jättebra. Hon visste hur man för dansa inför gästerna. Alla var glada med dans. Så istället för att prata direkt på en gång med Herodes, så dotter gick och pratade med mamma, med sin mamma istället.
Och Herodias, som var en kvinna fylld med kärlek för Herodes, hon var en kvinna i kär, som var en kvinna med mycket kärlek för sin man som heter nu Herodes. Hon sa att hon sa till dotter att säga: ge mig Johannes döparens huvud här på ett fat. De var människor med kärlek och var i kär med varandra. Här ser vi hur mamma och dotter pratar tillsammans och de kommer att döda någon. Så den andra exempel på den mänskliga kärleken, det handlar om kommandant i Auschwitz. Det är kommandanten. Kommandant i Auschwitz var en kärleksfull pappa. Kramade och kysste sina barn innan han gick till jobbet. Jag fick den här berättelsen, historien, från War History Online. Det handlar om en kommandant i Auschwitz. Auschwitz var en koncentrationsläger. Det var en kommandant som hette Hoss. Så titeln ser så här: Hoss kramade och kysste sina barn innan han gick till jobbet. Fångarna i koncentrationslägret som arbetade som trädgårdmästare, kokar eller sjuksköterskor i hushållet bekräftade hans familjesida. Han älskade barnen, sa Danuta Schönstiel, en fånge i Auschwitz. Han gillade att ligga på soffan med dem, han kysste dem, kramade dem och pratade snyggt med dem. Vilken pappa, alla barn skulle vilja ha en sån pappa. Här är något som kommandant Hoss sa själv: jag visste aldrig det totala antalet och jag är inget som hjälper mig att komma fram till en uppskattning. Jag kan bara komma ihåg de siffror som är involverade i de större anliggarna som upprepades för mig av Enchman eller hans suppleanter. Från övre Schlesien och General Government, 250 000 människor dödades. Tyskland och Theresienstadt, 100 000. Holland, 95 000. Belgien, 20 000. Frankrike, 110 000 människor. Grekland 65 000. Ungern 400 000. Och Slovakien 900 000. Hon noterade också: jag kan inte längre komma ihåg siffrorna för de mindre åtgärderna, men de var obetydliga jämfört med siffrorna ovan. Jag anser att 2,5 miljoner är allt för höga. Till och med Auschwitz hade gränser för dess destruktiva förmågor. Det är en kommandant. Hoss var en kommandant i en koncentrationsläger som heter Auschwitz. I Auschwitz. Han var kommandant där. Vilken pappa, vilken modell av kärlek till sina barn. Vilken kommandant, vilken pappa. Han gillade
att ligga på soffan med barn, med dem. Han kysste dem, kramade dem och pratade snyggt med dem. Vilken pappa, vilken modell. Han älskade sina barn. Alla barn skulle vilja ha en sån pappa i deras liv. Men när han gick till jobbet, han dödade tusental människor varje dag. Han var en mördare. Han dödade, krossade hela familjer. Pappa, mamma och barn. Med gas. De tar folk i rum, olika rum. Där folk tycker att de kommer att duscha. Och då öppnades gas. Och folk död. Och folk dog. Hela generationer dog. Familjer dog. Barn dog. Efter på kvällen. Kommandant Hoss gick hem till sina. Han kramade dem. Kysste på dem. Pratade snyggt med dem. Efter att han har dödat familjer. Barn. Mamma. Pappa. Män. Kvinnor. Kommandant Hoss hade så mycket kärlek för sina. Han hade kärlek. Men man kan säga, men han var en monster. Nej. Om du har kärlek. Han hade också kärlek. Han visade det tydligt för sina barn. Han hade också kärlek. Han säger så här. Jag kan inte längre komma ihåg siffrorna för de mindre åtgärderna. Men de var obetydliga jämfört med siffrorna ovan. Att döda en människa, det är för mycket. Men han säger, det var mindre åtgärderna. Men de var obetydliga. Han skulle veta. Han visste inte riktigt. Det var mindre. Men de var obetydliga. Nej, det hände. Mindre eller inte mindre. Att döda en människa, det är för mycket. Han dödade hela familjer varje dag. Medan han kysste sina barn. Satt på soffan. Han lag på soffan, kanske sjunger sång, låtar, kanske läste bok till sina barn. Och i morgon när han åker till jobbet, han dödar hela familjen varje dag. Vi pratar om varför Gud kärlek. Varför Gud kärlek. Här är exempel. På människor kärlek. Den mänskliga kärleken. Så den kommandanten. Hoss. Han också gav trygghet. Han gav ro. Han gav välbehag till sina barn. Han gjorde dem glädjen. Han gjorde det. Det är kärlek som gör det. Att man ska ge trygghet, man ska ge tro, ro, man ska ge välbehag till sina. Det är kärlek som gör det. Att man ska bygga förtroende, det är kärlek som gör det. Varför Guds kärlek? Här har vi exempel på den mänskliga kärleken. Så de här är exempel på den mänskliga och humanistiska kärleken. Människors förmåga att älska gör att de kan också älska det dåliga. Att de kan också älska det dåliga och det onda. Ha tillgivenhet för det onda.
till och med älska Satan. Det gör folk, det gör det mänskliga kärleken. Den mänskliga kärleken skapar trygghet för det onda. Trygghet för synder och beter sig illa. Den älskar också vad Gud har förbjudit och beskrivit som ont. Mänskliga kärlek älskar sådana. Det är kärlek. Den mänskliga kärleken påstår sig ha rätt att göra vad den tycker om och vad som helst behagar den. Den mänskliga kärlek påstår ha rätt att göra vad den tycker om. Den ska göra det. Den världsliga kärleken är naturlig och kräver också att alla som påstår sig ha kärlek ska acceptera dessa illa beteende. Och om någon inte accepterar dess beteende kommer den att kalla dem för intolerant. Vi har ett stort problem. Problemet är att det är precis den här typ kärleken som har kommit in i många församlingar och som predikas som Guds kärlek. I många församlingar överallt i världen. Vilken tragedi. Den mänskliga kärleken nu predikas, den predikas nu som Guds kärlek. Hemsk. Med det vi har läst om Herodias, med det vi har läst om kommandanten Hos, det betyder att även vår förmåga att älska måste utbildas och vägledas. Även om vi fick den förmågan från Gud sedan skapelsen, vi fick den, Gud skapade människor med förmågan att älska. Den förmågan att älska behöver, måste utbildas och vägledas. Vad menar jag med det? Att den behöver vägledas. Med vägledningen menar jag det här. Första Korintherbrevet kapitel 13 och vers 4-5. Kärleken är tålig och mild. Kärleken avundas inte. Den skryter inte. Den är inte uppblåst. Den beter sig inte illa. Den söker inte sitt. Den brusar inte upp. Den tänker inte på det onda. Den glädjer sig inte över orätten, men gläds med sanningen. Vår förmåga att älska behöver utbildas och vägledas. Det är kärleken som vi har. Den mänskliga kärleken räcker inte. Den behöver
vägledas och utbildas. Det är det Gud menar med utbilda kärleken och vägleda kärleken. Kärleken avundas inte. Den skryter inte. Den är inte uppblåst. Den beter sig inte illa. Den söker inte sitt. Den brusar inte upp. Den tänker inte på det onda. Den tänker inte på det onda. Den tänker inte på det onda. Kärleken tänker inte på det onda. Kom ihåg om de två exempel, om Herodes och Herodias, och också om kommandant i Auschwitz, koncentrationslägret. Bibeln säger, kärleken beter sig inte illa, tänker inte på det onda. Det är därför kommandanten kärlek behövde utbildas och vägledas. Herodes och Herodias kärlek behövde utbildas och vägledas. När man älskar sin bror, han kan inte gå och ta hans fru. När man älskar sina barn, han kan inte önska och gå och döda andra barn. Jag läser en vers om vägledning. Jätteintressant. För att ondskan ska kunna operera, den behöver styra tankarna. Varför kärleken täcker inte på det onda? Det är för att ondskan ska kunna styra och operera, den behöver styra tankarna. Andra Thessalonikerbrevet kapitel 3 och vers 5. Må Herren leda er hjärtan in i Guds kärlek och Kristi uthållighet. Vi har en bra bild här. Tack Jesus, tack och lov. Jag gillar Guds ord. Det är jätteintressant. Mycket uppenbarelse. Vi har hjärtan på en sida och vi har Guds kärlek på den andra. Vad säger Bibeln? Vad säger Gud? Må Herren leda era hjärtan, vi har hjärtan på en sida, leda era hjärtan in i Guds kärlek. Vad är det som finns i hjärtan? Den mänskliga kärlek finns. Den mänskliga kärleken finns i hjärtan. Den finns. Vad säger Gud? Leda era hjärtan in i god kärlek. Vi behöver hjälp. Vi behöver en frälsare. Människor behöver en frälsare. Spelar ingen roll om vi fick kärleken sedan skapelsen. Gud skapade oss med den förmåga att älska, att välja, friviljan. Vi har den. Vi behöver en frälsare. Vi behöver en frälsare. Människors kärlek kan älska det onda. Älskar det onda. Människors kärlek, det världsliga kärlek, älskar också det onda. Det är därför Bibeln säger, Herren må Herren leda er hjärtan. Jag är tacksam till Gud att Gud leder, Jesus leder i Guds kärlek. Den får leva, finnas i Guds kärlek, annars det blir farligt.